Hej och välkommen till en videorecension som den här gången blir Shenmue 3 till PlayStation 4. Det är ett äventyrsspel utvecklat av Nailo och Ysnet som finns även till PC. Spelet utspelas efter händelserna i föregångaren Shenmue 2 där spelaren styr Ryu Hasuki som är tillsammans med Shenmue i Kina för att leta efter hennes far som har försvunnit och är viktig för att lösa mysteriet på Landi som mördade Ryus far. I Shenmue 3 går man i en öppen värld där man kan prata med olika människor, jobba, handla, spela spel och träna i kampsport. Vid olika ögonblick förekommer det scener där spelaren måste trycka efter knappar som visas på skärmen som kallas Quick Time Event. Annat som förekommer är att spelaren undersöker i olika miljöer för att leta efter ledtrådar. Till skillnad från föregångarna kan man tjäna XP för att uppgradera spelen som blir starkare så att man kan slåss i strider. Under striderna kan spelaren använda flaskor som kan köpa som fyller spelarens hälsa. Spelarens hälsa används även i öppna världen. Om man springer länge försämras den och spelaren måste vila eller äta något. Jag har längtat till detta spel väldigt länge. Jag upptäckte spelet i en speltidning men skaffade inte första spelet eftersom jag inte hade Dreamcast. När jag beslutade att skaffa Shenmue 2 till Xbox blev jag förvånad hur bra spelet var. Uppföljaren Shenmue 3 var tidigare planerad att släppas men lades ner vid den tiden på grund av dålig försäljning av Shenmue 2. Spelens skapare Yu Suzuki beslöt sedan att använda Kickstarter för att kunna finansiera projektet att utveckla Shenmue 3 som han slutligen lyckades. Jag har varit jättenöjd att spela detta spel under första dagarna som har jättesnygg grafik. Musiken är också härlig att lyssna på som delvis kommer från föregångarna. Det finns mycket vad man kan göra än man gjorde i tidigare spel. Det är härligt att fortsätta berättelsen om Ryu i hans jakt på Landi och lära sin kung fu. Jag är också glad att Corey Marshall återvänder som rösten till Ryu som är härlig att lyssna på. Det här har varit en av de mest efterlängtade tv-spelen som är bland de bästa spel som släpptes 2019 och dessutom bland de bästa spel som släpptes under detta årtionde. Jag ger Shenmue 3 betyget 5 av 5. Det var allt. För mer recensioner, se följande i slutet eller besök min YouTube-kanal.